Det först i alla fall, hörru. Uh-huh. Det är två enskrovare. En vit som riktigt inte vet vad han ska. Och nu är kursen klar. Men det är bara två än så länge. Mm, kommer en flipp i mitt i leden då. Mm. 12.50. Det är den där lilla kanske. Vad står det? Sju stycken inom samma minut alltså. Ja, nu har vi många, har vi nu på...